Så, nu är det 18 minusgrader och vi ska ut och bada i badtunnan. Och jag är så kvinnlig och mesig så jag har fått ta på mig en badrock. De andra har ju inte det, de springer ut nakna. Till och med tofflor på mig. Ja, dagen till ära är det ju sån här melodifestival, så att idag har vi lite disco. Disco. Idag var det jättemysigt. Ja, det är lite disco här idag. Är det? Ja, det ser du väl. Varför tog vi inte med oss mobilen nu? För då kunde man ju ha lyssnat på radion. Ja, och varför tog inte jag med mig en öl till? Varför det? Det vet jag inte. Jag har ju skor på det. Halka, nej, han har inte skor på sig. Jag har väl fan inga skor. Vadå har du inga skor? Jag går ju för fan på fota. Tokig eller? Vi ska ju inte ha några skor på, säger du när du går hit. Nej, varför ska man ha det? Nej, det gjorde inte det. Det är gött att gå barfota i snön. Norrlänning har inga skor. Nej, men idag var det skönt. Det var väl jättekäckt med den där. Ja, nu bryter jag lite här, för nu ska jag ta av mig den här flanellrocken som jag har på mig. Där har vi skoterkungar. I'm not the role master. He is holding the camera. And, vem har vi där? Skriklisa. Skriklisa, ja. Och vi ser inte hennes ansikte. Jo, du ser vi det. Hon som skriker mest. Och här har vi rulltårtan! Och då går det fullt. Han är så snabb. Han är snabbare än dig. En gammal krossåkare. Och vad är du då? Ja, jag är en sån där, vad heter det? Fritidsåkare. Ja, men du hade ju tränat, eller hade ju... Jag är tävling. Jag har tävlat i... Backtävling. Va? Och drag racing. Ja. Men... avslutade den karriären när jag tog och... storkvadda sjukskriven i 3 månader, för körde axeln ur led och kulan sprack, och då var det färdigt. Vad ska jag berätta nu? Om din burpa idag? Ja, men det var väl ingenting. Jag tänkte jag skulle... Men det kommer på film. Jag tänkte jag skulle berätta någonting som bräckte det Lasse sa, men det kan jag inte. Ja, det är torktumlen. Sen har jag gjort en grej till också. Jag låg och körde på en sjö, jag och en kompis, så visste vi att det var mycket sten där, så vi tog det lite lugnt. Men så kom ju han och drog om mig. Men det tål du inte. Nej, fan. Nej. Klämde fullt. Han inte mer än tänka fullt. Så kom det en sten i vägen. Det kom en sten. Jag tror stenen låg där. Och den var jättestor. Den var stor. Så jag gjorde en flygtur på typ 35-40 meter. Skoten landade bredvid mig på rutan bara och åkte. Och jag... styret hade gått av. För att jag tryckte av det. Och jag hade en handled som blev ju... Bröt du? Nej, det vet jag. Men det måste du ju... Men den jämtlänning känner väl inte efter? Nej, för fan. Jag klev ju bara upp. Jag borstade av snön och välte runt skoten och åkte. Jaha. Jag kan ju inte säga till chefen att jag hade gjort illa med att köra skoter. Men styret var ju loss. Ja, men jag körde med ena styret bara. Det ena gasade jag bara med, det som var av då. Aha, ja. Okej. Okay. Sen var det ju bara pula i värktabletter och så åka på jobbet. Karina, vad har du berättat? Vad har du gjort för stora grejer? Jag har gjort många sådana här skoter för det här. Jag har faktiskt inte gjort någonting sånt konstigt. Nej. Jag har ramlat i skidbackarna i år. Det är väl den enda bedriften. Ja, du ramlade ju i släpliften. I släpliften? På grund av dig. Gick den för fort? Nej, men han håller på med allt möjligt. När man åker släplift med honom. Ja, men det får man. Nej. Jo. Nej. Åka baklänges. Nej. Svänga ut. Va? De har gjort här i backen. Får du svänga ut? Ja, man åker utanför. Så. Nej, man ska stå stilla, blicken framåt. Den här backen är jättekul, för då kommer man åka släpliften.
Och så blir det världens nedförsbacke så här, så att du hänger i, den når nästan inte ner snöret, så det bara boop. Det var jobbigt när man åkte med barn.